15 november. En milstolpe i mitt liv, ja. Bröt benet. Kino är tillbaka. Snart. Jag är inte glad, jag fattar inte varför. Kommer betyda fett mycket i ditt liv. Kino, jag bröt mitt ben, ja. 15 november, då hela mitt liv vändes upp och ner, ner och upp. Det var inte något vanligt grupp, utan jag bröt benet. För öga människor, det var feta beskedet. Jag trodde jag skulle stå i ledet. Ledet som består av människor från byn som inte lyckats med det de velat. Som sett tillbaka så sjukt på ögat för att de har felat. För tänker han bröt benet, vad han gjort sitt ben till. För gode fattar vi det här laget att mina ben, det är min framtid. Jag älskar bollen så mycket som man drömmer om Brasilien. När man mår dåligt är det bollen och lilla syran som kan ge en stil i. Om ni inte vet vem jag är, AIKs nummer 22 kallas för M9, kallas för Martin och kallas för Blå. Inå på Råsunda jag brukar göra. Jag vill bara få rest att jag inte tror på öga. Om jag misslyckas och jag tränade inte rätt eller flippade fel eller tog fel väg. Skit i sånt snack, ta i trä. I 7 år min familj vi delade reklam. Då det var typ semester och var med flippan och dräva i stan och tjasta. Nu de där folk som kollade snett gråa och rödingar och fåglar på dem jag brukar kasta. För man fuckar när man flippar med kontrakt. Det är så mycket jag säger och det är så lite som är sagt. Fett konstigt att Rikeby var skönt för mig förut. Och nu jag nästan måste vara på vakt. Ge mig bollen, hinken, jag flippade klart. 15 november jag bröt benet. Då säkert folk tänkte han lägger av. Jag tänkte också sådär den där dagen. Men de slår från underläget, fattar från folk från världen jag är van. Så skit att folk kommer inte vilja lyckas. För man tappar folk. Hela mitt flippande liv jag kommer att åka. I alla fall kommer du ihåg när man var liten, när ingen kollade åt ens håll. Men som jag har sagt, Gud gav mig överdriven till kärlek till min familj och min lilla syster om min fotboll. Jo, han gjorde mig till fotbollsspelare. Och en tjone som skriver ner ledsna grejer på papper. Ni kan fortsätta kasta. Jag får bara mer motivation med kraft. Bred folk säger jag överdriver. Gör jag verkligen det? Hör jag bara grejer? Nägla, för jag vet folk snackar. Jag har mina springare. Tjock syn när man lyckas att folk ska brinna bre. Nu det kommer få som typ säger jag visste hela tiden du skulle lyckas. Men vilka var det som var där när Benny gick med 2 eller gick vidare till längre? Men jag svär det var bra, jag bröt ben. För då jag fick veka vilka som är äkta. Vilka som skulle vara glada om jag skulle knäckas. Jag låg där i 2 fucking veckor i sträck. Spela inte dumma och inte säga att ni inte vet var det ligger. Ruddinge sjukhuset. Folk var glada för de hoppades på slutet. Nu när de ser mig de säger typ tjoborsan. Men i minne säger typ knulla morsan och din farsa. Och vill på sånt skit folk passar. Men Gud säger vända andra kinden till vad normal. Sen jag får se vilka jag tackar när jag är klar. Nu är M9 inte den jag var. Skadan Gud gav mig kommer göra mer bättre, mer bra. För jag var osäker och litade på många tjurna som sa jag skulle komma. Alltså känn inte ni behöver bomba. Säg bara du skulle vara slösare med tid. Martin fotboll, fotboll, fått en gåva. AIK, AIK. Jag gör mål, Martin Mutumba. Mina ben, det är min framtid. Framtid Martin Mutumba. Nu är jag 22, 15 november när jag bröt benet. Ge mig bollen. En av de stora lär Martin Mutumba. Då jag vet vad ni vet som betyder mest i mitt liv. För lyckas jag, lyckas Rinkeby. Och det är alla, så det är min familj. Sätta Rinkeby på kartan och ta bort allt från barnsyven. Att de någon dag ska äga gatan. På min väg jag kommer ramla, men ta mig upp. Mål medveten är när jag står och tar emot priser. Då folk kommer fatta varför i min tunga jag ber. Det är det enda jag kan. Kommer jag bli proffs, vem har svar? Gud vet. Inshallah, jag ska göra allt jag kan och ta med så många som möjligt falla. Jag ska bli en av de stora lär och varje dag ber till Gud om nästa dag, amen. Och kommer vara flippad men ändå den lugna. Drävare men ändå den tunga. Och Rinkebys ansikte, Martin Mutumba. Martin, han har kommit så långt men det känns fel för att brödet har svet. Martin, han som flippar mest, gör business, sätts alltid på test. Martin, Rinkeby där han bor, där ingen blir stor, folk hugger med klo. Martin, behöver inte många till hjälp, har kommit så långt men står själv. Tidningar frågar mig ibland, ska du inte flytta därifrån du bor och flytta till Solna dit du spelar. Jag garvar och säger nej och tänker på öga människor som är hela, som hela tiden vill att jag ska fela. Men tänker vad ska jag flytta från stället som har byggt mig, gjort mig till den jag är idag. Jag vet inte om jag inte bodde i Rinkeby, spikat aldrig på fotboll, jag skulle vara så här bra. Men okej, det finns öga människor, människor som hjälper.
Vad ska jag leka jag mot världen att jag är självlärd? Människor tror man är svag eller man leker något för man är snäll. Det är inte många som fattar min situation. Det kanske är dags att jag går upp en ton. När man var lite, ingen kallar en för bro. Nu man har blivit lite stor, några är sig slika. Antingen folk vill man ska lyckas eller de bryr sig inte. Eller de blir öga folk eller som du kallar bro blir fitta. Jag trodde Benny skulle slippa sånt här, för jag alltid varit kämt och alltid finns folk i byn som varit bättre. Och vad här uppe är det absolut inte lätt bre. Och saken är den, jag är inte mätt bre. Jag vill bara ha mer, jag måste bli större. Jag hoppas folk hör bre, varenda en kanske tror jag är störd bre. Men tro vad ni vill, säg vad ni vill, gör vad ni vill. För jag behöver inte många lycka till. Och saken är den, jag har bitit ihop som fan. Nästa gång någon håller på att lyckas eller vill lyckas, kanske inte Gud är där och räddar som Tysklands kan. Kanske den där shunen eller kino lägger av för att hon eller han inte vill förlora sina så kallade vänner och vill ha dem kvar. Jag kan inte fatta varför folk blir skadat av en sjuka. Här är en shune som håller på att lyckas och några oringar vill se en nedtryckas. Jag förlorar så mycket så kallade bröd. Nu det får människor utav och man får stöd. Att folk inte kan komma till ens matcha när man representerar. Ni behöver inte heja var bada, ni behöver inte vara någon klack. Kom dit jag gör mål, peka på er, säger tack, det är klart. Men ibland jag vill bara säga fuck. Men kommer ihåg att Gud har gett mig en uppgift. Att jag och henne har kommit dit, vi har kommit. Bara det i sig är en bedrift. Jag har så mycket att säga, snart jag har slut på tusch, blek, pennor och stift. Visst är det så att jag har blivit försiktigare, mer pliktigare. För allo, vad är det som är viktigare? Min fotboll är en så kallad bordet som ser att jag håller på att lyckas, som blir fittigare. Du fattar inte, jag är samma ni är. Käka balash, folk som har varit vid min sida hela tiden. Det är de som kommer få se cash, som kommer få se fåglar, rödingar, som kommer få se groa. Ni behöver inte äsche slika eller missla en koa. Var bara som när jag inte var någon som förut. Som jag snackar om till tidningar när jag snackar om Rinkeby. Det är inte bara jag eller några, utan alla från Gud. De har fått en gåva, de har fått. Så hjälp till och kasta bort dina ögon. Eller som jag säger, jag sjuka för gott. Det är Rinkeby som har byggt mig, gett mig allt, gett mig livets finter. Jag har nästan lyckats men jag är inte glad. Varför? Jag fattar inte. Martin, han har kommit så långt men det känns fel för att bröder de svek. Martin, han som flippar mest, gör business, sätts alltid på test. Martin, Rinkeby där han bor, där ingen blir stor, folk hugger med klor. Martin, behöver inte många till hjälp, har kommit så långt men står själv. Inte sjukhuset, alltså Benny bryr sig inte, jag bryr mig inte, förstår du menar? Alltså om ni inte kunde komma, ni kunde inte komma. Om ni inte ville komma, ni ville inte komma, förstår du menar? Men de som betyder mest i mitt liv för mig, du vet, flipparna eller vad jag kallar dem, förstår du menar? De som jag har kallat bröder, de jag har hinkat med, dragit några cigariller med, förstår du menar? De jag har flummat med, haha, tja! Alltså, de jag skiter om ni kommer lite, förstår du menar? Alltså, jag är själv, jag har fattat nu, förstår du menar? Jag är själv.